Sveriges framsida i Göteborg, så ska man göra detta med en stor lugn i kroppen. För här är det manjana hela julafton, vet du. För till Göteborg har vi nu ankommit, och om några få minuter ska vi också rulla in på den vaktmästa ut av centralstationer, det vill säga Göteborg central. Och denna julafton rullar vi in på spår nummer 3. Har man den stora äran att få rulla in där, då ska man också veta att det blir plattform och avstigning till höger i tågets färdriktning. För er som inte har den stora njutningen att få stanna kvar här i Göteborg utan ska ta er vidare, då ber vi er lyssna lite extra noga. För ni ska åka som så här, 12.45 till Kungsbacka, då gör ni detta ifrån spår 16. 12.45 Kungsbacka, spår 16. Söderut, Varberg, Falkenberg, Halmstad och Båsta, ja då åker man 12.55 från spår 14. Varberg, Falkenberg, Halmstad, Båsta, 12.55, spår 14. Sen kröller vi in en liten buss där, en buss till Landvetter centrum, Röd Express, avgår 12.59 ifrån centralstationens busshållplats. Och sen Trollhättan, Ed, Halden, Fredrikstad, då snackar vi 13.00 ifrån spår 8. Norgetåget 13.00, spår 8. För er som ska med SJs regionaltåg till Trollhättan med avgångstid 13.15, då är det spår nummer 11. Trollhättan 13.15, spår 11. Och så avslutar vi med Kina. Nej, förlåt, Kina sa du. 13.20 går buss 300 dit. Och det gör den ifrån Nils Erikssons terminalen som ligger i direkt anslutning till stationshuset. Nu så, vänner. Nu får ni egentligen kliva av det här tåget som kommer att ankomma 2 minuter efter ordinarie tidtabell. Så stort tack till våra förare som bara gasade på här i slutet och tog in oss då 2 minuter efter ordinarie ankomsttid. Ha nu en fantastisk jul. Ta hand om varandra. Glöm inte att slänga allt skräp i papperskorgen utan era julklappar. Om ni inte har djur, för de tycker att det är jätteroligt att leka med dem. Vi som har tjänstgjort, förarhytt, bistro, tågsätt, vi ber att få tacka så jättemycket för oss. Önskar er alla en god jul och ha en fantastisk julvecka. Tack och på återseende. And to my English speaking friends, welcome to my hometown Gothenburg and Gothenburg Central Station. Exit doors and platform on your left hand side. Sorry, right-hand side. Exit doors and platform on your right-hand side. Before you leave the train today, please take an extra look around you so you don't forget any of your personal belongings. On behalf of myself and the rest of the train crew, we would like to thank you for today and wish you all a Merry Christmas.